Hej gott folk och välkomna till Gillestugan. Som ni ser så har vi fått paket. Och det här paketet har jag väntat på ett tag. Det genomgick många olika procedurer på vägen. Men nu har jag det äntligen i min ägo. Så vi börjar väl direkt och skär upp det. Det är alltid lika spännande att se hur de har förpackat det. Alla gör på olika sätt. Men det här var en bra låda. Massa papper. Och så har vi direkt hela härligheten. Vi slänger bort den. Och det är självaste Pinky. Spelet Pinky. Och detta är ett nyskapat NES-spel. Gjort av Axback Games. Och det här är ett plattformsspel där man spelar flamingon Pinky. Och det står här på baksidan: At the Atari Landfill Excavation, Evil Toto escapes and flies off to conquer the world and get a hold of the golden pineapple. Along the way, he recruits a bunch of evil bastards to join him with his evil plans. It's now up to you, Pinky, the brave and cool flamingo, to stop evil Toto and his evil friends and find the golden pineapple and once and for all put him back in the ground. Along the way, you will need to collect as many pineapples as you can to gain the strength, extra lives, to take him down. Intressant premiss. Jag ska ju som sagt sätta tänderna i det här ganska snart. Så jag kommer lägga upp en video också. En kommande video där jag spelar spelet. Men vi öppnar upp den. Såklart. Gör det försiktigt. Klapparna. Så. Ska vi se, vi tar den försiktigt. Kolla. Rosa kassett, eller ja, lila rosa. Vad tycker ni? Och det står ju då Axback Games 2019-2020. Och vem som har gjort boxarten och labeln och så. Och musiken och game developer. Game developer, Axback Games, music, Taku... Oh, förlåt. Jag kommer slakta det här namnet. Takoi Kaninja. Och boxart label Googie och Pack and Sack Dave. Så ja, här har vi kassetten. Där har vi den. Ska vi se vad vi har med. En liten manual möjligtvis. Ett papper. Är det så? Äkthetsbevis. Ja. Detta var manualen. Ja, lite charmigt också. Väldigt simpelt. Sådär. Vad har ni där? Pinky. Så håll utkik. Jag kommer att lägga upp en video där jag testar spelet. Här på YouTube-kanalen. Så vi ses då. Ha det gött. Hej.